såg min utställning här för 9 år sedan kommer att undra när ni har sett dagens utställning. Är det samma person? Ja, faktiskt. Men vad som har hänt under dessa 9 år, det är att jag har tagit till mig mitt läsande och bildsatt mitt läsande. Så kan man sammanfatta detta. Nu kan jag ibland tänka, vad synd att jag inte tog till mig detta läsande tidigare i min karriär. Då har jag säkert haft en helt annan bildvärld som jag visat. Men nu äntligen så har jag då fått möjlighet och tillfälle att visa den här sidogrenen jag har. Alltså ett resultat av mitt läsande. Det första rummet här kallar jag för Han är mörkret. Och han är en person som heter Asle i den norske dramatiken Jon Fosses lilla bok med samma namn. Denne Asle bor tillsammans med sin Sigrid på en liten plats i en trång fjord på norska västlandet. Och händelsen som utspelar sig är en mörk novembernatt. Han, som jag säger, kallas för Han är mörkret. Han beskrivs som långt svart hår och en svart gänser som hans hustru har stickat åt honom. Denna Asla har en liten båt ligger nere i fjorden. Han står vid fönstret en kväll när det stormar som värst, när regnet piskar mot rutorna och vågorna slår höga. Så säger han till Sigrid, jag ska gå ner och se till båten. Hon vet mycket väl att han tänker ge sig ut på havet i denna lilla båt. Några dagar senare finner hon båten vid stranden. Sen ligger hon på sin bänk vid vinduet, som Fosse skriver, och vänta på honom i 23 år i hopp om att han en dag ska återvända till henne. Den berättelsen har jag illustrerat här. Det andra rummet handlar om min poesiläsning. En av de här bilderna heter Vidden. Vidden heter den. Det var så att jag läste en samling av Katarina Frostenson som kommer 2014. Där hon inte mindre än 14 gånger kommer ordet vidden tillbaka. Och jag funderade så mycket på vidden. Vad är det? Och jag tittade faktiskt i... Jag slog upp ordet och fick veta att det kan betyda omfånget, utsträckningen, vidsträckt område, jämn yta, storleken, omfattning, slätt, synfält, till och med en platå. Men vad hon beskriver med det här ordet, det förblir en hemlighet. Men jag fastnade ändå för ordet, vidden. Jag tyckte det var ett så vackert ord här. Och det tyckte säkert också Katarina Frostenson. Men i alla fall, det finns en bild här som heter vidden. Så får ni själva avgöra om det stämmer med er egen uppfattning om vad en vidd är, eller vidden är. Då så, välkomna in och titta på min utställning. Apelsinröra, paprikaröra, tabbouleh, vindrumsdolma, liknande tzatziki, spinat, piroger, köttfärspiroger, feta ostrullar. Och det är orientalisk. Önskar er smaklig måltid. Det som vi kallar tid är kanske att öva sig i ovisshet, brist. Det som vi kallar tid är kanske till sist att avstå. Jag glömmer hans namn. Jag glömmer hur jag klagade av åtrå, trött i morgonljuset. Friarna härjar i huset nu. Jag glömmer hans namn. Kriget förvanskar, minnet förminskar,
belägra eller belägras, gör detsamma i lägen. Men att likt inspilt vatten förvägras en famn. Ack, om jag ens fick skjuta din rustning i mängden. Ben, hår, fjädrar, fjäll, går åren muntert och det blir kväll. Okränkbara i mineralens lagar i jorden, de granna ytorna flagar. Över det obevakade ansiktet som var sömnens, över det obevakade ansiktet som var drömmens, obevakade ansikte. Man måste veta vad man har. Man måste veta vad man hatar. De menande ögonkasten och alla förbindliga hånskratt. Den skottsäkra tystnaden här i den borgerliga konversationen. Om natten mumlar hyreshusen bakom väggarna. Det skriker till och dunsar. Folk kör av och an i sina bilar. De ler och sticker rakblad i varandras ögon. Bästa Marilyn Monroe. Jag läste åter om er i tidningen. Ni stod utanför huset i Beverly Hills och sa att ni är summan av 40 ensamma hotellrum. Ni var utförd en utmanande klädsel. Även ert hår var lysande ljus som ett moln. Själv har jag aldrig bott på hotell. Jag skriver till er för att man bör undvika vissa personer. Så vitt möjligt. De behöver allt vad de ser. De behöver er, för ni är lysande och lik ett barn. Ni vet vad som sägs om justitieministern. Även om herr presidenten och er. Jag vill inte blanda mig i, tror inte det. Men jag är äldre än ni och inte så vacker. Mellan natt och gryning. Ta någon i ert liv. På morgonen går de i mässan med frun och barnen. Det angår mig inte, det är klart. Det står en massa i tidningen om nerver. Jag menar, ni är liksom dyrbar. Ni liknar något i oss alla. Ni talar ständigt om döden. Men ni har aldrig kastats i det djupa mörker som dränker människan i aska och natt utanför varmande. Undvik alltså att klä er halvnaken. Viska inte så konstigt när ni sjunger. Undvik ensamma promenader och mörker. Ert hus syns nästan inte i all grönskan på bilderna. Är ni intresserade av trädgårdsskötsel? Det är något med taxichaufförens barnsliga kind som betyder att det finns. Att det verkligen finns. Att det strömmar en nattlig musik längs den iskalla vägen. Ja, det finns en lysande punkt någonstans för oss alla där trasor och masker faller. Så att det aldrig mer funnits trasor och masker. Där är vi, öga i öga, aska i regn. Så här var till slut några av hennes senaste dikter i hennes bok Anteckningar.
Jag tänkte börja. Med en dikt som kommer lite här. Hon var väldigt inspirerad av en annan poet. En engelsk poet som heter V.H. Auden. Och jag börjar med den, och den heter Om att lära sig och inte glömma. När hon frågade V.H. Auden om poesin kan förändra samhället, sa han nej. Kan poesin förändra människonaturen? Nej, sa V.H. Auden. Men vad kan dikterna göra då? Tillåta oss att umgås med de döda, sa V.H. Auden. Påminn oss att glädjas en smula mot livet, eller åtminstone uthärda lite bättre. Håll oss sällskap en stund. Jag börjar diktsamlingen med några kortstickare. Minns du en när du var barn och gick med oss samma väg dag efter dag? Det var en liten fors som brusade så starkt och berget stupade i vattnet. Vi skulle gå ner till stranden och höll varandras hand, och du var en liten flicka i klänning. Det finns strömmar som är genomskinligare än vatten. Du gav dig kanske av för att sova långt borta. Jag skriver de här breven till dig av snö och regn. Jag stannar kvar tills det är kväll och går längs stigen skuggad av ararna, så som jag minns dem. Det är en avlägsen och tydlig plats. Flyga motströms i forsen i varandras armar, hur lätt som helst. Vatten strömmar över stenarna. I den klara drömmen vet vi att vi drömmer. Lättheten i vattnet. Lättheten när man går upp ur vattnet. Känslan av att sväva. Jag menar verkligen sväva. Fjädrar och skal i blåsten. Kom tillbaka till det här rummet, säger rösten vackert. 4, 3, 2, 1. Du kommer tillbaka till det här rummet nu. För någonstans står ett fönster öppet mot sommaren, med gardinen fläktande för en långsam vind. Det doftade smultron och hö. Där satt den gamla med händerna långt vilande i famnen. Allt hade hon tagit ifrån henne. Arbete och barn. Men björkbövestinen, som inte var riktigt klok, hade vägrat bli galen. Hon plockade lingon och bodde kvar. Och till sist så ska jag ta en för den mest vederkanta, på svenska kanske, en dikt som jag tycker passar här i det här rummet. Åkersorkens bön. Fader, i din sommars blåsande grönska, Fader, i din sommars oändligt gröna valv, hjälp mig hinna ner i diket när dina utvalda närmar sig på vägen. Jag säger till barnet, vi ska först få igång läsningen. Hon ligger stilla på ett bord av golv. Hon lutar över
pannan fäst mot pappret, en handskrift brinner över det. Vi lutar oss över ramarna. Andningen knabblar tills raderna kommer igång. Läsningen normaliseras. Jag säger, man bör vara inspirerad, hålla ett öga på raden medan man andas. Hålla läsningen uppe vid randen, vid radslut fortsätta andningen. Blodet lär sig raderna utantill, ökar farten på räkor, gör svärtan suttigare, gingeringen avlägsnar. Jag skriver, men det blir för många mellanslag. Det blir för många jag i hjärtslagen. Och så är det en sid här som heter fotoalbum som jag ska läsa ur. Och ni har väl förresten sett Lennys bilder där uppe, inspirerade bland annat av den här diktsamlingen. Retur, barndomshem. Jag följer upp ett kamerastativ, skriver fotografier och bland papper. Släkt bryts kring bordet. Jag sitter i pianot. Det är säkert träff. Pianot är osläkt. Jag spelar för släkten som finns i vardagsrummet och ovanpå pianot. Det skorrar i ramarna. Svart, vitt, blått. Händer letar sig upp och trevar längs blanka lockar. Lösgör ord från salmer. Vetter vaser. Tröst trycker in pianot i dalen som dämpar, tröstar. Ordformer som kan upplevas som ålderdomliga och främmande, som går sönder i sänder i vardagsrumssläkt. Jag trycker ner tangenter och ljus, gröna zigzagvänder sticker upp i landskap och i dräkter, under bröllopsbar, konfirmander, studenter. Tröstar understrukna i vanlig text. Ärmarna är svårast, säger hon. Hon fäster en kring min axel. Jag sträcker armarna ut till sidan. Finns det plats för den rörelsen? Jag omfamnar för att se om det är en rörelse jag kan utföra. Några rörelser måste tas ut någon centimeter för att det ska kunna utföras. Kommer rörelsen att hålla? Eller falla när jag böjer mig ner? Kommer jag att repas i ryggen? Blir dräkten kvar i huset? Eller jag? Jag sitter i vardagsrummet som om jag satt på fjärran stolar. Trähänderna i avlägsna fickor. Vi står framför halsspegeln och hon fäster andra här. Läsesalsvakter kommer med tysta knappnålsdyn. Mor med mungipan i byxbollen fäster längden till universitetet, läroanstalter. Hur många metrar behövs? Behövs pallar för de översta bokhyllorna i läsesalarna? Tröga metrar och cirkelsnabba, mor blir kvar i huset. Dräkter hänger in metrarna i skåpet. Läsesalar läser
räck den tysta vägen som är mina. Vita, barnsliga bokhyllor, monterade in i varandra. Löper från en hylla till en annan, ett taklöst bygge, tomma hyllor och ett barn som blir ihop. Leder från en hylla till en annan, från ett barn till en annan, klättrar uppåt på vita barnsliga skåklockar. Ett angränsande fotografi med en julförsett skrivbordsskits. I den översta bordslådan dagböcker. Sitter på hudsen och stakar fart med ett par skitstavar och får hudsen att sakta rulla över asfalten längs den utzoomade vägen. Eller på bakom hudsen och skjuter fram den längs landsvägen. Ovanpå hudsen, skirrande isbitar, flygplan, små spritflaskor, citronskivor, servetter. Kväll. Eller jag styr i klassisk dräkt en materialhanteringsutrustning. En trådspål är fäst på taket. Tråden är inbyggd i skogen i bakgrunden. Tulpantapeter. Jag ligger i sängen, lyssnar, hör sig vrids bland skänkar. Och släkt promenerar på knirkande tulpanfält. Meningar instruktna under lister. Cirklar bland mynt i skålar. Knapras loss under smedstänk i den nedersta kökslådan med recept. Bär fryses ner, skriv årtal på genomskinliga tillslutbara plastpåsar med en handskrift. Du märker det inte, men plötsligt står du i ett barndomshem. Då är det högre upp och det är längre till marken. Boken faller ner över dig när du ligger och läser. Majnet är för tunga att hålla upp med armar. Tills du befinner dig högst ovanpå en huds in till en vitlysande häck. Och hudsmycken faller, du hör den landa. Men med fingrarna når du den inte. Du kan inte längre böja dig ner till så kortväxta skrivbordslöde man. Så gör likör av häggens bär. Bärna blir sträv i munnen av att äta. Det är munnen som dras till sträva koncentrat. Sammanfattningar. Förvara hudsnycklar i häckar, skogskanter, på havmarker, på botten av en ägglikörsbutelj. Jag pressar ner anvisningar i den solida mordspressen i 70-talet. Släktsvåret orangefärgat sken i ansiktena. Lyfter fram rivjärnet och vevar runt handtaget. Linjer strimlas ut i hallen, längs väggen, upp genom takfönstret. Jag kontrollerar att jag har allt innanför, men allt är utanför. Jag är utanför. Ser in. Men raderna sticker ut. Överskrider tamburen. Skrider ut mot föreskrifter, överskrider vida fält. Först lokaliserade vi dig, barndomshem. Första skolan, en träbyggnad, två klasser. Ett handfat och en spegel i angångshallen, jackkrokar, omgivningslära, till höger styrrummet. Maten intogs vid
de ihåliga pulpeterna. Alla skolspinn och möbler var i mindre storlek för att du inte skulle märka att du var ett barn. En tandläkare besökte skolbyggnaden, höll upp ett gipsgap, uppvisade borstningens cirkelrörelser, och du öppnade inte munnen. Tandläkaren förklarade att om du inte öppnar munnen och talar om dig, kommer det alltid att synas när du skrattar sen. Du ägde en guldfärgad metallask med din bokstav på locket. I den sparade du dina svartnade mjölktänder. Nackdra försökte dra dig tillbaka. Men du hade redan börjat driva. Men försökte dra dig tillbaka till pulpeten, skolvägen, tråden, husen längs skolvägen, uppförsbacken och nedanför den bylaffären där du stod och blickade genom skyltfönster in i köket, tillvädde en måltid, satte dig i köksbordet och förtärde den, diskade undan, lämnade rummet och kom in i ett nytt kök och upprepade och strök ut det förra och strök ut personen på det föregående köket och så vidare innan du nådde skolbyggnaden och strök ut tidigare skolbyggnader. Vi gick igenom stigen med reservoarpennan, gjorde hållpunkter, hack och halt nederst på pappret och väckte dig. Du hade skrivit i rutan efter, accelererat, genom rutan. Sedan satt du och läste dig efter namn och hade ont i rutan. Att hota gudsot. Fånga en gädda levande och världen ger vatten en bar till den sjuka. Ta hastigt upp gäddan ur vattnet och låt den sjuke genast och länge se in i gäddans ögon. Krama gäddan så att den gapar och låt patienten andas i gapet. Släpp sedan ner den i ämbaret igen. Bär gäddan till sjön och släpp ut den, men varsamt så att den inte dör. En liten kommentar. För att förstå den här ordhandlingen så måste man veta vem som sa: gäddor har gula ögon. Att bota gudsot. Att kunna öppna alla lås. Leta rätt på en spjutkråkas bo i ett ihåligt träd och slå en stor plugg i håret. När fågeln kommer försöker den först hacka bort pluggen. När den misslyckas och den inte slipper in, flyger den bort. Efter en stund återvänder den med blåsgräs i näbben och släpper ner urten och pluggen som hoppar ut. Om du letar rätt på urten kan du sedan öppna vilket lås du har. Håll urten i munnen och blås på låset så går det upp. Jag måste också säga att en del av de här är tagna ur Svartmans böcker och man behöver liksom inte sympatisera med riterna i fråga, men de har en slags, Svartmans böckerna då och andra, en slags poesi. Att bli osynlig. Gå en torsdagsnatt till norra sidan av kyrkan. Grev där ner en levande katt, helst svart, i vars öra du lagt en ärta. Gå därifrån utan att se dig tillbaka, men återvänd åtta torsdagskvällar och vattna stället, ensam och i hemlighet. Nionde torsdagskvällen ska du ta med en trogen följeslagare. Du finner då att en ärtleva har vuxit upp.
På den hänger en enda ärtbalja. Öppna den och plocka ut en ärta och stoppa den i munnen. Låt din kamrat tala om när du blir osynlig. Både ormar och ödlor vill krypa in i folk. De passar på om man ligger ute på marken och sover med öppen mun. Du märker att du har fått en orm i magen och du magrar och inte vill äta och känner att något rör sig i magen. Bästa sättet att få ut ormen är att du låter hänga upp dig med fötterna i taket och huvudet strax över golvet. Nedanför huvudet placeras en bunke med varm mjölk. När du drar in ångan av den varma mjölken kommer ormen ringlande. Att bota ryggvärk. Har du ont i ryggen ska du lägga dig framstupa över yttertröskeln med överkroppen och armbågarna innanför och knäna utanför tröskeln. Så ska en kvinna som fått tvillingar trampa på ryggen. Du frågar henne, varför trampar du mig? Jo, för att jag har gått genom kyrkdörren med tre lungor och tre tungor, säger kvinnan. Att undvika att få fräknar. När du första gången hör göken ropa tvättar du ansiktet med kuckusnö. Den snö som ännu ligger kvar i bergskrevorna. Då blir din hy vit och vacker och du blir inte fräknig under sommaren. Att lyckas med brödbadet. Nej, att lyckas med brödbaket. När husmodern sätter in brödet i ugnen ska hon hoppa omkring på golvet och flaxa med kjolarna och blåsa upp kinderna. Då kommer brödet att jäsa bra. Att sätta ovänskap mellan två vänner. Sök upp ett knallträd som står och skaver mot ett annat träd i skogen. Kliv upp i trädet och samla ihop fnaset från det skavande stället. Häll det i en flaska brännvin, skaka väl och bjud de båda vännerna på en sup. Det gör slut på vänskapen. Vill tillbaka till den olösa tiden, till tystnadens trädgård. Vill inte kunna så många ord, bära dem. Vill inte bli förstådd, inte försöka förstå. Vill uttrycka mig enkelt, vilt, med ordlösa ljud. Skakar av mig allt som tynger. Kryper in i den första grottan, som fortfarande har röster kvar. Jag på månen. Vi vaknar ur våra köl. Jag på månen. I gryningen vattnar jag blommorna och månen ammar stjärnorna. Är på väg till jobbet. Härlig dag. Världen har fötts igår. En ljusgrön tunn hinna täcker allt. Som en jättesnäve utslungad i havet.
evig missförståelse. Jag gav dig min själ på ett fat av kött och blod. Du tackade bara för fatet. Mina händer, vid sidan av min barndoms betydningar, blundar jag och ser månen lutande mot min säng. På en galen basar bland dadlar och fiskar har mina händer fastnat mellan flugor och trakom. Ge mig några vita papper. Det var länge sedan jag längtade hem. Vilket hem? Det måste vara min lägenhet. Min lilla balkong. Skynda dit. Stirrar på den mörkliga petunian. Den enda som doftar bekant. Vill ihågkommas av varje kronblad. Där borta finns inget hem kvar. Vägen dit är förstörd. Vägen till mig själv är kvar. Farväl. De lämnar mig. De lämnar mina fingrar, mina papper och mitt hjärta. En droppe ord drar sig till min strupe. Min törst är tyst. Jag räknar de döda stavelserna hängande på en tunn rad i min sista dikt. Det tar slut. Jag tar slut. Och föds stum. Om och om igen. Med ett tempel på min rygg. Var rädd om din smärta. Den är en fågel som sjunger. Bara för dig. Och utanför är hela världen död. Är det här dagen? Ja, det är här. Klockan var då ganska mycket. Det var redan mörkt. Och det regnade lite när jag gick av från Stora gatan in på gården upp trappen i huset där ligger högskolan. Gunnar stod alldeles innanför dörren. Han tog mig i hand. Han var berusad. Jag vet inte om jag blev förvånad. Det är de jag hade väntat till. Just då som jag som känner Ekerö har vid något tillfälle sagt att Gunnar för att övervinna sin blyghet och sina kontaktsvårigheter ofta tar spriten till hjälp. Jag hörde i tempel att man spelade Vivaldis här då och jag undrade om du kom härifrån. Ja, jag var med. Så vi hörde att du var Vivaldi. Ja, jag har det på skiva. Det var en sats ur 20 års tid. Ja. Vi gick in och studerade den lilla grammofonen som var ganska skrallig. Stiftet hoppade då och då över små stycken på skivan. Men det var bara på guldbläddningsskivor som de offrade sig in. Det blev bättre sen när vi spelade 78-världsskivor med Monty Verdi och senare indisk musik. Jag lekte in med det för det att dyka. Och sen är vi sittande. Vi drack te i stora glas och lyssnade på musik. Senare reste Gunnar ut vid en bok från 1700-talet. Han lekte långsamt, spände sig för att koncentrera sig. Ingrid fick nog att jag tar läsningen.
Han pratade lite med mig i små berusade satser. Talade om vår mjukhet. Undrade hur hon var så fin. Ingrid förklarade att vår natur och teater är det ruftigaste som finns. Att man inte låter sig fram där utan att vara lika fram själv. Jag svarade att teatern och sen det lyckte, men det förtjänar. Hon satt och såg på Ingrids melankoliska, resonerade ansiktsuttryck. Hon var den vänliga, tålmodiga moden. Hon satt tyst och såg bort honom. Samtidigt var hon närvarande för Gunnars skull. Då han fyllesnackade det lite dumt. Tillrättavisade honom som en god tillrättavisare fick honom. Och han tog emot henne tillrättavisning. Jag undrar om hon upptäckte Gunnars besusade plötsliga skratt och räddade steg då han gick över golvet till något förebyggande. Förebyggande inför mig som har främling i huset. Ett transparen för länge sedan kommit förbi sådana reaktioner. Hon verkade trött, men tålmodig. Hon rörde sig långsamt och påminner mig inte den del om mig själv. Hur vi har reagerat under många år i mitt äktenskap. Inte för att missa allt så att vi ser det. Men för att orka igenom hans depressioner och all den här lydighet hade jag också gått omkring med lugnet samma rörelse. Det går och sov med ont, med svind och lent, så liksom. Men jag sov inte, drömde bara. Jag vaken nu. Resignerat har jag inte gjort. Min är det där under djupare inbillesignation ser ut som. Hon är också 10 år äldre än jag, omkring 40, tror jag. Gunnar ska fylla 50. Då och då under kvällen sa Gunnar, så, här sitter jag inför 14-gammal poet, eller jag är en dålig människa. Men han hade sett en tal. Han är äkta. Ibland när jag betecknade hans rödlätta ansikte, tunna gula hår och stora blå ögon greps jag åter av lösligheten, ensamheten omkring honom. Han har ett sätt att plötsligt krypa ihop i ögonblocket och bara stirra om det ser med det andra ögat. Så fick man känna som det var han avlägsnade sig i tid och rum, bort i denna utslighet. Jag hittade ett bättre ord. Men mina utsikter kan vara en stark närvarande i nuet och känslighet. Bakom det blåmälda orden hörde jag plötsligt sjöfåglarnas skrin. De hade väl hörts mest hela tiden, men jag märkte dem inte förrän nu. Jag vände inte ens på huvudet, kastade en blick på dem och lyssnade på mörkret utanför det öppna fönstret. Denna omärkliga rörelse blev bara mitt lyssnande, kände Gunnar. Han såg med en svag rörelse mot vänster. De där fåglarnas skrik ger mig bland en lyckokänsla. Jag tror att det är sin händelse. Jag skriver till dig från ett avlägset land. Du har ingen färg. Du har inga bilder att ge dig. Det ger dig inte en tanke att tänka. Det är ett avlägset land. Hur kommer man dit? Endast genom att följa dit, men inte med tankar och föreställningar. Varför följa i fåfängt? Förställning i fåfängt. Genom att verkligen följa med vad man har verkligt, kommer man dit.
genom att lämna sig efter sig, efter sig, mil efter mil efter mil. Genom att lämna sig efter sig, efter sig, kommer man dit. Det är ett avlägset land. Det finns ingen närhet. Kommer man dit ska man finna just ett avlägset land. Ett land som är avlägset. Ingenting annat är det. Därför är allting annat. Gräset är avlägset där. Och korn som betar avlägsna. Hus och lagården avlägsna. Båsen avlägsna. Brunnen långt borta. Allt är avlägset. Lika avlägset land som vatten. Jord som himmel. Du själv som den du har kär. Ja, så är det. Just så är det. Det är ett land som är land. Som är avlägset land. Som är land. Som är avlägset land. Jag ska läsa en dikt av en nyskriven dikt. Jag kanske ska förklara om det växande slottet. Våra skådespelare eller vad det kommer från. Men jag bor nu i hörnet av Strindberggatan som har de kala planer. Strindberg bodde då han skrev ett hönspel. Och då skriver han om det växande slottet och sen säger han att det är inte ett riktigt slott, ett hästslott. Man menar att vad han såg var ju Lidvagges kaserne som höll på att byggas då. Och det ligger kvar det fortfarande på hästen när jag fattar om det är ut. Fortfarande. Slow motion. I den här stadsdelen kan man fortfarande se hästbild på gatorna. Så nära befinner vi oss till växande slottet, hästslottet, som för länge sedan har stannat i växten. Och jag var kvar här, halvt ljusudda, en spökskrivare, från den närvarande förflutna. Människorna rör sig lika långsamt som mina tankar, som kunde de läsa dem. Det är allt mer ont om tid, ändå går letandet allt långsammare efter allt överhoppat som blir allt oåtkomligare. En uteliggare går från papperskorg till papperskorg, rotande efter tomburkar, utan att veta att en annan uteliggare just gått samma runda. Jag har slutat teckna. Inga tuschpennor, inga skarpa konturer längre. Jag målar med vatten. Bara med vatten. På vitt papper. Ett offer för ljusa villfarelser. Nästan oförberedd när mörkret faller. Husen sover stående. Som hästar. Som träd. De växer in i natten tills de på mörkret, mörkret blir till rätt. Och det sista upplysta fönstret, helt fönster, mitt i himlen. Här står en man i skjorta en annan och röka. Det är jag. Det är inte alla, 1953. Det är inte alla som är uppvuxna i en psykiatrisk villa med en grön soffa inbyggd. Och ändå värdades det ständigt. Också kalla vinterdagar när domärran satt blödande genom talhet på träden. Det är inte alla som vet vad det innebär att sitta på en balustrad högt uppe och utan flygbräde fast man kan se andra flyga förbi. En del till och med sittande i sina sängar. Rädslan för att falla ger upphov till sådana fantasier. Ändå faller man varje natt. Det är det andrummet, det lilla rummet innanför andrummet, där mumlande röster hela tiden överröstar av fläktsystemet som surrar och surrar. Men aldrig på allvar förmår skingra den djupa känslan av skuld starkare än alla synintryck. Var den enda räddningen att leva baksänges
Psykiatriken satt och sjunker i tankar bakom sitt skrivbord. Man lärde sig snart att aldrig berätta sina drömmar. Hon ökade bara hans tankfullhet och fick honom att gå runt på golvet med händerna på ryggen. De drömfragment som hamnade i vitblocken arkiverade sitt travar på vinden i väntan på val. I väntan på att de skulle sammanflyta till en tydbar vinkel. Och att den skuld var kylspänning hela tiden ökade skulle sprängas så jag skulle skjuta upp. Baklänges som simhoppare ur djupen och står där uppe, klart i ljus, fullkomligt torr och fullkomligt sann. Ty sanningen är nästan alltid naken. Detta skrämde mig mer än de mumlande rösterna där nere. Jag är faktiskt, jag kommer nästa igen. Jag är faktiskt gammal för att lägga som en liten jägare innan jag blev vapenvägare på K4 i Umeå, Kungliga Norrlands regionen, 1962. Vi var här för att försvara denna skog och bli en del av detta gröna som våra tält och vapenvågar klumpigt imiterade. Skogen lät inte lura sig. Grangrenar slog oss i ansiktena red förbi. Trädstammarna skavde mot våra knän. För någon ur sadeln såg han ofällbart ut en tallbåt. På vintern klädde vi ut oss till snö. Att bli osynliga och sen livsfarliga var vad det gick ut på. Att utplåna sig själv så att man sen kunde utplåna andra. Den gröna skogen ville inte kännas vid oss. Den vita snön älskade oss inte. Vi var Norrlands sista dragoner. Vitklädda, snöklädda, snöblinda, kamouflerade till snö, bevakade den vithet som vi aldrig skulle bli en del av i trakterna av Tagersjö och Häftigå. Jag slutar med liksom överlivsförklaringen. Blåmässan vid Johannes kyrka. Där finns tre citat. Det första är från Blåmässan själv för att själv bli rätt slog jag upp en på en teologisk handbok. Och då stod jag blommelsen säger psi-psi-psi. Satt jag på författarfonden och så gick ner för att röka pipa på gården. Där satt blommelsen och så gick jag fram för att lyssna. Vad skrivit rätt? Och tittade på mig så sa det kirp, kirp. Jag har ju tagit en god vän Göran Berggren som blev ornitolog och jag skrek åt honom. Men det är totalt omusikaliska. Alla ornitologer. Och jag säger att de säger psi-psi-psi och säger kirp, kirp. Gunnar, Gunnar, det där är varningsledning. En annan, Johanna heter Blåmässan vid Johannes kyrka. Där ligger en gammal general, det är general från döden. På hans gravsten står hans motto. Ära, skyldighet, vilja. Ni som har läst den. Allvarsamma leken av Hjalmar Söderberg. Där står det. Här älskande paret och läser de här tre orden, dödens motto, och inser att de kanske inte riktigt lever upp till det där. Det tredje citatet är från Dylan Thomas, Rage, Rage Against the Dying of the Light. Den liten skrev han först när han sa, Do not go gentle into that good night, Rage, Rage Against the Dying of the Light. Ja, Blåmässan vid Johannes kyrka. Också stenstäder är fyllda av småfåglar. Om nätterna är de fångna inne i kyrkogården. De sovande husen vänder sina parabolantennor mot himlen för att fånga in månskenet ovanför kontorsbyggnadens fyra upplysta rektanglar. De döda stillsamma samtalsämnen är mycket nära en. Ett munnande sår med döden på döendet viskar de och rädslan för det. Men jag som tjuvlyssnat har snart glömt när pubbarna släpper ut som levande skrän på gatan dynande blåljus. När också deras röster tystnat väver småfåglarna lövverken över morgonens biltak och där vibrar blåmässan kring i sitt psi-psi-psi. Omöjligt att ta på allvar i sin löjliga lilla mössa
En bevingad bandit med svart ögonbindel villkorligt frigiven ur det mörka tornet. Du är där och jag är där. Vi lyssnar, men man vill säga oss inte helt lätt att förstå. Träder vi under det, under skuggornas myller. Det lättsinniga kvittret ger röst också åt dem. Över gräset som verkligen är en matta, vävd av någon som bara haft tillgång till grönkål. Massor. Den har rullats ut över slänten bakom en generalens gravsten med sina tre skrovliga ord. Jag återkommer till de fyra rektanglarna i den tunga huskroppen. De lyser på nätterna. Om dagarna är mörka. Där inne fortsätter de döda sitt kontorsarbete. Så många har sagt att vi inte kan flyga, att vi nästan själva har börjat tro på det. Medan år efter år rusar förbi som en Mercedes genom vattenbussarna. En tunn hinna och frömjöl på biltaket ska avslöja för oss att årstiden är inne och ett stänk av fågelspillning på en sidoruta ska återkalla minnet av den vanvettige lille flygaren. Vi ska tolka hans meddelande så att vi inte stilla ska låta natten sluta sig kring oss, utan allt mer excentriska och bizarra ropa till de ännu levande. Rage, rage against the line of the light.